Tack så jättemycket för det och god morgon och god förmiddag från mig också. Vi har sovit gott i vår stuga. Tack för det fina mottagandet av oss och vår familj så långt. Vi kommer långväga från och det är många här som redan känner varandra, men vi har blivit väldigt väl omhändertagna så långt. Det gläder oss. Och idag bjuder ni på ett fantastiskt sommarväder här. Ser vi fram och njuta av under dagen. Jag tänkte vi den här förmiddagen skulle tala om grunden. Som vi talade om igår lite grann så nämnde jag att vi människor är inte alltid så stabila i oss själva, utan vi behöver någonting fast att stå på. En grund. Och vad är egentligen grunden och den rätta grunden för våra liv? Jag tror att alla människor begriper det här. Om man till exempel använder bilden av ett husbygge så förstår alla människor att grunden är väldigt viktig. Jag har två olika grunder här på mina bilder. En lite äldre variant och en lite mer modern. De är förmodligen hållbara, båda. Men båda symboliserar i alla fall vikten av att ha en ordentlig grund att bygga på. Är det någon byggare här ibland oss? Då kan du intyga detta kanske, hur viktig grunden är. Blir inte grunden bra, ja, då blir inte resten av bygget bra heller. Jag är lite så här hobbybyggare själv, lite hobby snickare, renoverar en del på mitt hus hemma. Och jag har fått erfara några gånger att gör man inte det där, ni vet, det tråkiga underjobbet, det som sen inte syns när renoveringen är färdig så att säga. Gör man inte det ordentligt, ja, då blir inte slutresultatet bra. Det blir inte hållbart, det blir inte rakt, det blir inte snyggt. Och likadant är det givetvis med ett hus. Görs inte grunden stadig, då blir bygget, det riskerar att bli snett, det riskerar att rasa. Det riskerar att bli icke-hållbart. Om man får sprickor i den här grunden, om man får vattenskador, om man får allt möjligt. Om huset ska vara friskt, om det ska bli rakt, om det ska bli bra, då är grunden nästan allt. Totalt avgörande för hur det kommer att bli. Och blir inte grunden bra, då är det risk att i längden inte håller. Jag vet inte om ni kommer ihåg, det är bara några år sedan nu som det var en ganska kraftig jordbävning i Italien. Vi hade en i Turkiet här för inte så länge sedan. En av anledningarna till att hus rasar när det är jordbävningar är ju ofta att det är inte, jobbet är inte gjort så att säga ordentligt. Husen är inte förankrade tillräckligt ner i grunden. Grunden blev inte bra. Husen håller inte när det börjar skaka. Tyvärr. Men det där är en bild. Jag tror att vi alla begriper den här bilden, att grunden är väldigt, väldigt viktig, väldigt avgörande. Och att vi människor behöver en grund för att om vi vill stå fasta, om vi vill vara stadiga, så behöver vi en grund. Och då är frågan, hur är det med grunden för våra liv? Vad tänker vi kring den? Hur hanterar vi den? Jag har med intresse noterat att i alla fall i Sverige de senaste åren, under en längre tid, så har det talats ganska mycket om det här på olika sätt. Inte minst i det politiska landskapet. Och jag tror att det hänger samman med också lite grann vi var inne på igår, att vi har Sverige idag ett mångkulturellt land. Det bor människor från hela världen i vårt land, tar med sig influenser och kulturer och andra saker. Man har börjat fundera ganska mycket på också i all den här förändring som sker så snabbt. Vad är egentligen liksom
Vi tar en paus. Justeras. Tack själv. Nu låter jag mindre, men bättre. Vad är egentligen grunden för vårt samhälle? Det talas ganska mycket i Sverige idag om vad är egentligen vår värdegrund som svenskar börjar talas om den senare tiden, om liksom, vad är våra svenska värderingar? Vad är det egentligen? Liksom, när vi märker de här olika influenserna och allting förändras snabbt, vad är det egentligen liksom, som är svenskt? Eller vad är det som är demokratiskt, de demokratiska grundvärderingarna? Alla såna här frågor kommer upp idag i den politiska debatten. Olika partier har givetvis olika svar på de här frågorna, men det diskuteras. Det är ett sökande efter liksom någonting. Vad är det som är hållbart? Vad är det som vi vill utgå ifrån? Vad är det som vi ändå kan säga gemensamt för vårt samhälle? Det som vi vill bygga på. Och det är ganska intressant att följa den debatten i det offentliga rummet. Och man nämner ofta liksom demokratin som är en sån här gemensam värdegrund som vi har. Men demokrati är ju egentligen ingen värdegrund. Det är ju ett styresskick. Liksom. Demokrati är ju liksom egentligen ingenting i sig, annat än att det är det sättet vi har bestämt som vi vill använda för att styra vårt land på. Men jag tror att man tänker i det demokratiska samhället, i demokratiska länder som medföljer det några sådana här grundvärderingar som är viktiga. Frågan om alla människors lika värde, om jämlikhet mellan kön, lika röst, alltså alla sådana här saker som ligger någonstans i det demokratiska paketet. Jag tror att det är det man menar i alla fall när man liksom talar om demokratin som en värdegrund. Men vad jag märker om igen, det är ju precis det här, va? Att människor, vi söker efter en grund att stå på, att utgå ifrån. Vad är det vi kan ha gemensamt som vi delar, som vi sen vill bygga vårt samhälle på? Och det där har nog varit, i västlandet har ju det under en lång, lång tid, många hundra år, så har det faktiskt varit den kristna tron, kyrkan, Guds ord, Bibeln, som har varit den där gemensamma utgångspunkten. Från det att vi blev kristnade i olika omgångar i Europa, så har vi ju faktiskt haft det där som ett gemensamt kitt. Det har varit vår självklara utgångspunkt under många, många år. Men det där har ju förändrats. Mot slutet av 1700-talet, början på 1800-talet, så började det där ifrågasättas mer och mer. Och det där känner ni till, det som kallas för upplysningstiden och den moderna periodens intåg. Människan började då mer och mer att leta efter någon form av annan grund att stå på. En annan grund som vi kunde utgå ifrån och ha gemensamt. Och en annan sak för alla människor som jag också märker är förmodligen lika för alla människor. Det är att alla människor ser och uppfattar och märker att den här världen, människor i den här världen är inte som det borde vara. Det finns massor med problem i den här världen. Och det ser också liksom, alla människor. Enskilda människor begår
brott och felaktigheter av olika anledningar. Men det finns också på statsnivå, länder, de här liksom mer strukturella problemen. Med fattigdom, utanförskap, rasmotsättningar och korruption. Vi kan nämna massor med saker. Och vår jord verkar inte må särskilt bra. Har vi också upptäckt. Det talas mycket om våra klimatförändringar och hur vi människor påverkar jorden vi lever på. Och det är ganska lätt idag att hitta sådant som är fel, som inte är som det borde vara, brister i vår värld, i vårt samhälle. Det är liksom bara att sätta sig ner och se på nyheterna vilken dag som helst i veckan, så blir vi ju påminda om det här. Varje dag rapporteras det om liksom, det är våld, det är misshandel och det är mord och det är skattefusk och det är korruption och det är det ena med det andra. Det är smuggling och människohandel och vi skulle kunna göra den listan hur långt som helst i princip. Vi märker att någonting är galet med den här världen. Vet ni vilka som är de tre största industrierna i vår värld? Någon som kan gissa? Krigsindustrin, vapenindustrin. Droger. Vad sa du? Droger och ja, människohandel ingår i. Man brukar sätta samman porrindustrin där det tyvärr också finns ganska mycket människohandel. Vapen, droger och porr. Det är de tre största industrierna i vår värld. Och det säger också någonting om hur tillståndet ser ut för den här världen. Och människor märker det här och människor söker då desperat efter liksom olika sätt att rätta till de här missförhållandena. Och vi vill få bukt med de här orättvisorna, vi vill få bukt med de här problemen som vi ser. Och det resulterar ofta i att det då genom åren har uppstått en rad olika typer av såna här, ni vet, ismer, ideologier som liksom människor drar igång för att man vill rätta till någon form av problem som man ser och som man upplever. Och i samband med den här upplysningstiden, slutet av 1700-talet, början på 1800-talet, modernismens intåg, som man då liksom verkligen trodde skulle ha svaret och lösningarna på människans problem. Nu skulle liksom människan själv ta tillbaka initiativet. Enkelt beskrivet innebär ju modernismen att vi liksom skaffa Gud som auktoritet och Guds ord som auktoritet och så sätter vi fram oss själva, människan, i centrum. Människan kan med sitt förnuft, med sina förmågor, med sin goda vilja skapa det där goda samhället som vi längtar efter, som vi vill ha. Modernismen förde med sig lite senare det vi kallar för industrialismen. Det kom i kölvattnet av det här. Och det trodde vi liksom ännu mer verkligen skulle hjälpa oss människor att lösa många av de problem som vi upplevde. Det skulle hjälpa oss människor att hamna i en situation där vi kunde leva på ett gott och enkelt sätt. Det är väldigt intressant. Läser man en del skrifter och artiklar som är skrivna framförallt i slutet av 1800-talet, när det fanns en sån obändig optimism på människans förmåga, på människans förnuft, på människans initiativ. Man trodde på fullt allvar, om man läser en del skrifter därifrån, att nu har vi människor lyckats
Nu har vi funnit liksom lösningen på våra problem. Man trodde på fullt allvar att nu skulle vi människor verkligen kunna skapa en tillstånd av välstånd, av välfärd, av utveckling, av trygghet och frihet för alla människor. Vi skulle inte längre behöva liksom några krig eller några motsättningar, utan människan skulle liksom klara av det här. Och så gick vi in i 1900-talet som sen blev liksom världshistoriens blodigaste århundrade någonsin. Man hade uppenbarligen inte helt rätt. Men en rad olika sådana här ismer, det finns ju hur många som helst idag, men vi skulle kunna nämna några. Va? Socialismen och kommunismen kom ganska tidigt, växte fram som rörelser som liksom trodde sig verkligen ha funnit lösningen på människans problem. Likaså kanske kapitalismen, men på ett radikalt annorlunda sätt. Och så kom liberalismen och liksom konservatismen, anarkismen, nationalismen, de lite mer negativa rörelserna, fascismen, nazismen. Alla de här ismer, om än väldigt olika, men har det gemensamt. Att man såg problem som man liksom på mänskliga sätt ville försöka rätta till, få bukt med, komma fram till en lösning på människans problem, ställa till rätta det som vi ser var problem. Och idag så ser vi kanske framförallt, åtminstone i Sverige de senaste åren, hur feminismen lyfts fram som en sådan lösning. Vi har haft en feministisk utrikespolitik i Sverige de senaste åren. Och nu, det kanske kan vara vägen framåt. Det kanske kan vara lösningen. Och jag bara ser det här som exempel på hur människan ständigt, om och om igen, i nya tider, liksom söker och söker efter den här fasta grunden att stå på. Det är tydligt. Vi ser problem och vi försöker hantera, vi försöker lösa det där. Något som liksom kan ställa allt till rätta igen. Vi slår upp, mina vänner, första Korintierbrevet, kapitel 3. Men där talas det också om en grund för det mänskliga livet. Första Korintierbrevet 3, från vers 10 läser vi. Några verser framåt där. Då skriver Paulus så här: tack vare den nåd Gud har gett mig har jag som en klok byggmästare lagt en grund som någon annan bygger vidare på. Men var och en måste tänka på hur han bygger. Ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns, och den är Jesus Kristus. På den grunden så kan man bygga med guld och silver eller ädelstenar, trä, gräs eller halm. Och det ska visa sig hur var och en har byggt. Den dagen ska avslöja det. Ty den kommer med eld och elden ska pröva vad vars och ens arbete är värt. Den vars byggnad består ska få lön. Och den vars verk brinner ner ska bli utan. Själv ska han dock räddas, men som ur eld. Paulus använder här bilden av ett husbygge. Han har lagt en grund som andra bygger vidare på. Och så säger han, ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns. Och den grunden är Jesus Kristus. Gud har alltså redan lagt en grund för våra liv. Som det är tänkt att vi ska stå på. Som det är tänkt att vi ska bygga våra liv på. Så länge vi är utan honom, då kommer vi människor förvirrat att söka och söka efter någon form av hållbar grund som vi kan stå på. Men vi kommer faktiskt aldrig att finna den.
Vi kommer aldrig att komma hela vägen fram. Enbart i oss själva. Det var den som bygger sitt liv på någon annan grund än den här. Bygger sitt liv på sand. Bilden som vi använde några gånger igår. Och det bygget kommer inte att hålla. Varför då? Jo, därför att det finns faktiskt ingen annan verklig lösning på människans grundproblem än den som Jesus har gett. Den som Jesus har gjort. Den som Jesus är i sig själv. Anledningen till att våra egna olika typer av värdegrunder, anledningen till att alla våra olika mänskliga ismer aldrig riktigt kommer att nå hela vägen fram, det är att de lyckas liksom inte lösa människans problem i grunden. De lyckas hantera en del symptom möjligtvis, men de lyckas aldrig lägga den där fasta grunden för våra liv. Socialism eller kommunism är inte lösningen. Därför att människans grundproblem är inte främst liksom, egoismen, materialismen, klassamhället. Det är symptom på våra problem. Kapitalismen är inte heller lösningen. För människans grundproblem är inte fattigdom. Modernismen var inte lösningen. Människans grundproblem är inte liksom okunskap, att vi är oupplysta. Feminismen är inte heller lösningen. Människans grundproblem är inte det patriarkala förtrycket. Grundproblemet är mycket, mycket djupare. Inte ens demokratin är lösningen på våra djupaste problem. Därför att människans grundproblem, det är synden. Det är att vi har kommit bort från Gud. Bort från vår skapare. Att vi har gått vilse i den här världen. Att vi inte hittar hem till vår skapare, hem till vårt ursprung. Det är där som människans liksom stora grundproblem både börjar och slutar. Vi går en sväng till Romarbrevet 3. Där uttrycker sig Paulus så tydligt han bara kan i vers 23. Alla människor har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Det är ett grundtillstånd som gäller för alla människor. Oavsett land, oavsett kultur, oavsett ålder, oavsett sammanhang. Alla människor. Det här är grundproblemet för oss alla. Det vi delar med varje människa på den här jorden. Det är att vi är syndare. Att vi har syndat. Att vi har gått bort från Gud. Att vi har vänt honom ryggen. Att vi inte längre lever i kontakt med vår skapare, vårt ursprung, tanken med människan. Tanken, Guds tanke med den här världen. Vi kan också nämna bara kort att det här återkommer på fler ställen i Bibeln. Saltaren 14. Alla människor. Det här är en beskrivning. Liksom. Psalmisten beskriver hur Gud blickar ner från himlen på människosläktet. Finns det någon där som är god? Finns det någon som söker Gud? Och bara konstaterar bara alla har avfallit. Alla är fördärvade. Ingen gör det goda. Ingen enda. Visst är det uppmuntrande bibelstudier det här på förmiddagen.
Men det här är liksom Bibeln. Vi kommer inte ifrån det här. Det här är ju Bibelns beskrivning av mänskligheten. Och det är inte svårt idag, tänker jag, att se när vi blickar ut över vår värld. När vi ser de här världens tre största industrierna. När vi möter de dagliga rapporterna i våra nyheter. Ja, alltså vad ska man säga? Människan finner ju inte lösningar på våra egna problem. Hur mycket vi än liksom försöker att ta oss i kragen och skapa och göra. Liksom, det går ju bara runt. Vi hamnar ju bara i felaktigheter hela tiden. Därför att vi är vilsna utan vår skapare. Det här är ett tillstånd liksom för människan där vi inte kan rädda oss själva. Det blir så uppenbart att när vi blickar tillbaka hur mycket vi än försöker hitta lösningar på våra problem. Men vi klarar inte det. Vi hamnar där igen och igen och igen. Vi kan inte rädda oss själva. För att återvända till bilden av ett husbygge. Det är ungefär som ett hus som liksom har börjat luta. Det kan inte räta upp sig själv. Ett hus har inte den förmågan. Är grunden skadad så kan inte huset själv. Vi människor kan inte i vår egen kraft själva rätta till våra problem. Det spelar ingen roll hur vackert eller ståtligt huset än är. Det går inte att räta upp sig själv. Vi kan inte rädda oss själva. Hur många sådana här olika ismer vi än kommer på. Och nu ska ni inte missförstå mig. Så mycket i de här olika ismarna är ju givetvis bra. Givetvis goda tankar, goda intentioner som människor har. Och verkligen arbeta hårt för att liksom försöka rätta till problemen. Det finns ju jättemycket gott som människan gör och som människan kan göra och som vi ska vara engagerade i som kyrka. Men det går aldrig liksom. De kan aldrig ge oss den där kompletta, stadiga grunden att stå på. Det kan bara Jesus. Det är bara den grunden. Ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns. Det är ganska tydligt. Och den grunden är Jesus Kristus. Det är i hans liv som han uppenbarade för oss vem Gud är, Guds vilja för oss. Han lärde oss hur man lever i både nåd och sanning. Hur man kan relatera till Gud som en far. Både den där kärleksfulla och ömme föräldern samtidigt som han är den helige och fruktansvärde guden. Han lärde oss att möta människor med medkänsla, barmhärtighet, omsorg. Han lärde oss hur vi med våra liv, både med ord och med handling, vittnar om att det finns något annat. Det finns ett annat rike, Guds rike, som är större, som är bättre, som har en hållbar grund. I hans död på korset försonade han oss med Gud fullständigt. Han tog alla våra synder på sig. Han bar dem på korset ner i graven. När han lades i graven och blev begravd där så blev alla våra synder kvar där. Hans blod tvättade oss rena. Han öppnade för oss en ny väg till Fadern. En ny väg till livet som går via korset. I sin uppståndelse sen så besegrade han fullkomligt dödens makt över våra liv.
Han triumferade över Satan och allt det onda. Det kommer en dag att få sitt rättmätiga straff. Allt det vi ser idag i vår värld som vi suckar över och ojar över. Jesus uppstod till ett nytt liv. Där synden inte längre härskar. Där synden inte längre har någon reell makt. Där vi kan få leva med honom på en ny grund. På en stadig grund. Allt det här kan vi få del av genom honom, i honom. När vi ger våra liv till honom så blir vi ett med honom. Ett med allt det som han är. Ett med allt det som han har gjort. Vi blir inte bara en god vän som får gå hand i hand med honom, utan vi får liksom, vi blir del av samma DNA, samma liv som Jesus. Det är den enda hållbara grunden för det mänskliga livet. Att leva på det som Jesus är, att leva på det som Jesus har gjort. Jag tror att det är därför det blir så oerhört stort för Jesus, men också för liksom den blivande kyrkan. När Jesu lärjungar för första gången bekänner vem han är. Matteus 16 så har vi en längre berättelse. Bryr inte om versnoteringarna här, för det blev inte rätt. Men Matteus 16 så samtalar Jesus med sina lärjungar. Så frågar han dem den här intressanta frågan. Så nu har ni vandrat omkring här lite grann bland människorna och lyssnat. Vem säger egentligen människorna att jag är? Och så berättar hans lärjungar. Ja, de säger lite si och lite så. En del tror att du är den och en del tror att du är något annat. Ja, okej. Okay. Ja. Så är det, säger Jesus. Men ni då? Vem säger ni att jag är? Och då får liksom för första gången Petrus, som alltid får vara lite talesman för de där lärjungarna, kliver fram och säger: vet du, vi tror att du är Messias. Att du är den levande Gudens son. Och då säger Jesus: bingo, jackpot, bra Petrus. På den klippan, på den bekännelsen ska jag bygga min kyrka. På den bekännelsen, på den grunden ska jag bygga min kyrka. Det är den bekännelsen som ska utgöra grunden för våra liv. Jesus som Messias, Jesus som Guds son, Jesus som Herre. Det bör vara grunden för våra liv. Det bör givetvis vara grunden för kyrkan. Det är där kyrkan startar. Med den bekännelsen, på den bekännelsen. En kyrka som inte längre bär den bekännelsen tydligt har liksom förvanskat sin rätt att kalla sig kyrka. Det är det som är kyrkan, ingenting annat egentligen. Bär man den bekännelsen, för man vidare den övertygelsen, står man upp för det, vittnar om det, då är man en kyrka. Att det är Jesus som är Messias. Det är Jesus som är lösningen på den här världens problem. Det är Jesus, Guds son, som har kommit hit för att ta itu med de mänskliga problemen. På den grunden byggs kyrkan. Och kyrkan behöver bära det här vidare. Antingen är Jesus den han säger sig vara, eller är han det inte. Och då får man börja ägna sig åt något annat. Kyrkan kan aldrig gå ifrån den här grunden.
Antingen är Jesus lösningen på varje människas problem och på varje samhälles och varje lands problem. Hela världens grundproblem. Eller är han det inte? Ingen kan lägga en annan grund. Vi vänder kort tillbaka till första Korintierbrevet. Tredje kapitlet där vi var. För Paulus säger ju några fler viktiga saker där. Ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns. Den är Jesus Kristus. På den grunden så kan man sedan bygga med olika material. Och det verkar vara helt okej. Alla material kommer inte att vara hållbara. Alla material kommer inte att få lön en dag. Men det går att bygga på den grunden på lite olika sätt. Verkar vara budskapet. Allt ska inte liksom hålla den sista prövningen, men så länge man åtminstone bygger på grunden så kommer man att bli räddad. Det är det liksom nådefulla budskapet. Det finns ingenting i den här världen som vi kan göra eller inte göra som får oss att liksom trilla av grunden. Grunden är lagd, och har du blivit förd upp på grunden så kan ingenting liksom ta dig därifrån, rubba dig därifrån. Det enda som kan ta dig därifrån, det är att du själv medvetet väljer att liksom kliva ner från den grunden. Men det finns ingenting i den här världen som kan liksom rubba dig därifrån. Det finns ingenting som är starkare än den här grunden. Och det verkar som att liksom Paulus säger att är man bara här uppe så kan man sen bygga på lite olika sätt. Men det kommer inte i slutändan att påverka. Du kommer att bli frälst om du är här på grunden. Sen kommer det att vara hållbart, och det talas om lön och liknande. Men på den grunden bygger alltså Gud sitt tempel. Han har lagt en grund som är hållbar, och på den grunden så bygger nu Gud, med hjälp av dig och mig som är olika byggstenar, bygger Gud sitt eget tempel. Det där är en fantastisk bild som vi bör återvända till, tänker jag ofta. Påminna oss om vilka vi är. Vi har fått nåden att ingå, så att säga, i Guds husbygge i den här världen. Om man läser vidare från vers 15, vi stannade ju där. Den vars verk brinner ner ska bli utan lön, och själv ska han dock räddas, men som ur eld. Och vers 16 fortsätter så här: förstår ni inte att ni är Guds tempel och att Guds ande bor i er? Om någon förstör Guds tempel ska Gud förgöra honom, till Guds tempel är heligt och ni är det templet. På den här hållbara grunden så får vi utgöra sen bygget. Det som, om inte grunden alltid är synlig, så kommer templet att vara synligt. Det som är synligt för den här världen är hur Gud bygger sitt tempel. Hur du och jag för oss och är och lever i den här världen. Det är nu vi som är, så att säga, Kristi kropp på den här jorden. Det är vi som är hans armar och händer, ögon, öron, munnar. Det är det som världen ser när de ser på kyrkan. Det är ett oerhört ansvar, men det är en oerhört liksom
bemyndigande av oss. Gud ger den här uppgiften att vara templet i världen. Att vara den synliga närvaron av Guds rike. Och då inser vi alla att vi behöver den här grunden att stå på. Som är fast och hållbar. Som vägleder oss. Även Petrus skriver om det här i sitt första brev. Jag läser bara några versar där ifrån första Petrusbrevet 2. När ni kommer till honom, den levande stenen, ratad av människor men utvald av Gud och ärad av honom, då blir också ni till levande stenar i ett andligt husbygge. Ni blir ett heligt prästerskap och ni kan frambära andliga offer som Gud vill ta emot tack vare Jesus Kristus. För det står ju i skriften, se, på Sion lägger jag en hörnsten, utvald och ärad. Den som tror på den ska inte stå där med skam. Äran tillfaller alltså er som tror. Men för de som inte tror så har stenen som husbyggarna ratade blivit en hörnsten. En sten som de snavar på, en klippa som de stöter emot. Och de stöter emot därför att de inte lyder ordet. Så är det förutbestämt för dem. Men ni är ett utvalt släkte. Kungar och profeter, ett heligt folk, Guds eget folk som ska förkunna hans storverk. Han har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förut inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som förut inte fann barmhärtighet har nu funnit barmhärtighet. Vi står på den enda fasta grund som finns och vi har blivit andliga stenar i det husbygge som Gud bygger i den här världen. Men vi har en fast grund att stå på och den ska vi hålla fast vid. Det är där, det är på den grunden vi ska bygga. Med Guds hjälp, med hans ande, tillsammans med alla kristna. En del bygger med olika material, men vi bygger tillsammans. Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig idag att du ensam har lagt den grund som är hållbar för våra liv, för den här världen, för våra samhällen. Och Herre, vår bön idag är att det på nytt ska bli så att vi människor som är vilsna, vi har gått bort ifrån dig. Vi irrar runt och vi söker ständigt efter någonting att stå på, någonting att hålla fast vid. Att vi människor på nytt i våra länder, i vår del av världen ska få upp ögonen för vem du är. Vilken grund det är som du har lagt. Vad du har gjort för oss som är hållbart. Evigt hållbart. Herre, vi ber om nåd för oss som är ditt folk, som är din kyrka idag. Att vi får bygga på den grunden med rätta material. Att vi får bli sådana människor, en sådan kyrka som bygger ett tempel som attraherar människor. Som får människor att ana, wow, det finns någonting annat. Det finns ett annat liv att leva. Det finns en annan verklighet. Det finns en annan grund än den jag har stått på. Herre, vi längtar efter detta. Vi ber om det i ditt namn. För människor som finns i vår direkta närhet. För människor i stort i våra länder. För våra politiker och beslutsfattare. Herre, öppna deras ögon.
Vi ber i Jesu namn. Amen.